kravet til sikkerhedsinformation på Safety on Board-kort, stolelok og dobbelttjek, at alt elektronisk udstyr er sat i flytilstand. Tungere ejendele, der vejer mere end 1 kilo, f.eks. en bærbar computer, skal placeres i håndbagagen. Håndbagagen skal placeres under stolen foran dig eller i bagagen. I tilfælde af en evakuering efterlades al håndbagage om. Venligst med en sikkerhedsbæltet fra stolryg og bordet op. Der skal også være frit udsyn gennem alle vinduer. Travelers, it's a bit unsafe for us to walk in the cabin to check your seatbelt, so you will have to make sure that your seatbelt is securely fastened, make sure that your armrests are down, your tray tables needs to be stowed away, and window curtains must be fully open. All your bags must be underneath the seat in front of you, not blocking your feet. Unlike the event of an evacuation, all bags must be left on board. Laptops must now be completely switched off and placed in your cabin bag. Det är lite farligt för oss att passera i kabinen, så du får hjälpa oss med att kolla på varandra så att era säkerhetsbälten är fastspända. Cabin crew, take your seat. Era säkerhetsbälten är fastspända, era armstöd, de ska vara nerfällda, matborden, de ska vara förvarade, armstöden nerfällda och gardinerna, de ska vara fullt uppdragna. Allt handbagage ska placeras under sätet framför er. Väskar, påsar och ryggsäckar får inte blockera era fötter. Se till att gardinerna är fullt uppdragna, också att laptops de ska vara helt avstängda och placerade i ert handbagage. Vid en nödevakuering lämnas allt handbagage kvar ombord. Vi kommer att landa om cirka 7-8 minuter.